Säg någonting Per. Jag sa ju det. Hörde du inte det? Ja. Första måltiden ska bli gott. Jag var längtad efter. Hur många oss finns det här på Sinkermin? Kolla vad mycket jag har krossat och blodat ner. Är du redo för något? Ja. Kilometer kvar där borta. Jag tror bäcken visar 4 kilometer. Eller det borde vara ungefär 2 kilometer kvar. Ja. Det borde vi göra åtminstone till. Så 2 kilometer. Ja, senast 2 kilometer. Om vi inte ställer. Då kan vi faktiskt gå vidare på nästa. Så det blir det. Ett ägg på det här. Oj. Har du vandrat med ägg? Ja. Nej, det här. En del gör ju. Va? Ja. De lägger in sådana här behållare. Ja. Det känns som att du kommer skaka om den så mycket. Eller? Ja. Nej. Oj, jag har hängde bra. Måste hämta. Alltid är någonting. Skeden kan man inte direkt upp.
lite stark. Good morning. Mm-hmm. Yeah. Dina socker. Oh, jag tänkte på det. Den är så böjd där. Mm. Jag fick inte till det sist. Men det är för att jag är vänster. Du är vänster här? Mm. Så man måste köpa speciella. Vad gott. Får inte prata med andra kameran direkt. Jag köper bara från sida så slipper du hålla på spitta fler än någon. Oj. Jag stänger bort den så det. Nu har jag rört i alla korvarna med hem. Ja. Efter att jag bara sett. Kanske. Ja, precis. Oj, oj. Where's your coffee, Payam? Yeah, really nice. Yeah. Good way to start the morning. Nice. You have some good acting skills there. Be like a commercial. I think you should be taking up acting jobs. Should get some money from the brand.